Det första intryck du gör är så viktigt. First impressions lasts. Det vill säga, det första intrycket är din ingång. Det är det som många gånger de du kommunicerar med bär med sig. Det andra det är ej dubbla budskap. Det du säger och ditt kroppsspråk ska stämma överens. Du ska inte säga en sak med ditt kroppsspråk och en annan sak med dina ord. Jag kommer tillbaks med detta, men det får en förödande effekt om det här inte stämmer. Dubbla budskap ska du undvika. Det tredje, det är att det man tycker om ditt budskap påverkas av vad man tycker om det man tycker om ditt budskap påverkas av vad man tycker om dig som kommunikatör, om dig som person. Vilket innebär att i all kommunikation så är det inte bara budskapet du måste sälja utan också dig själv. Det är inte bara budskapet som ska föras fram utan du måste föra fram dig själv också. Och hur ska du då föra fram dig själv? Hur gör du då för att göra ett trevligt intryck? Det finns undersökningar bland säljare till exempel som visar att de säljare som lyckas allra bäst, när man frågar deras kunder efter viktiga egenskaper hos den här säljaren, så det här att de är trevliga, att man gillar dem, det kommer alltid bland topp tre. Det är så viktigt. Men hur gör man då? Ja, vi ska börja prata kroppsspråk. Vi ska rulla undan den här, men kom ihåg det här. Det första intrycket, ej dubbla budskap och att det man tycker om ditt budskap påverkas av vad man tycker om dig som person. Kör vi undan den. Kommunikation.